Masarin var rolig för han var jättetjock. Att det var Gustav. Sluta, men du är inte i fängelse? Jo! Det kom lite saker emellan bara! Han var cool. Han var en bra skådespelare. Loranga var rolig för att han dansar konstigt. Han säger att du som alla andra borde kunna skaffa dig ett hederligt jobb. Ja, det är klart jag skulle kunna! När de skulle mata tigrarna. Tyckte den att mata tigrarna, för jag trodde han skulle dö. Du behöver inte göra det! Han där han Dartanjang blev på post. 1, 2, 3 skojat för alla er knäppjökar. Nu måste ni börja packa er iväg härifrån, för snart börjar bygget och då måste ni vara borta, och ni vet att bygget börjar snart.